Ölund fintar ner Näckjuväl. Och det är räcken på Högberg. Linus Ölund, 1-0 Brynäs. Killen som är en komet den här säsongen. 10:e poängen i den 10:e matchen i rad. Gustafsson lite ur position och puckar i mål. Och när du säger att Linus Ölund har gjort en bra match, vet du vad han gör då? Han gör mål. Ölund gör på det här viset istället. Fram den där till Patrik Westerholm och Lindbäck är på även den. Ölund och då är det 4-1. Linus Ölund har gjort 4 mål nu de tre senaste matcherna och 2-målsskytt. Släppet till Söderström som kommer från backposition och lägger upp för den där möjligheten. Och Ölund gör mål i comebacken. 2-1 läge här. Här är Ölund. Ölund och Ölund avgör! Linus Ölund! Klassmål dessutom. Det är Alcén som styr den vidare. Han tar den ner, trycker sig in lite, lägger ut benet och kan trycka högt. Vinner kampen.